Hej! Börjar det dra ihop sig till kursstart? Vi har samlat några tips för att du ska känna dig säkrare inför kursstarten. Först och viktigast så finns det en checklista som hjälper dig att kontrollera så att allt funkar som du har tänkt dig. Och jag tycker verkligen att du ska lägga 5 minuter på att gå igenom den. Sen kommer en rad andra tips, både om funktioner i kursen och om hur du kan göra ditt material mer tilltalande och mer tillgängligt. De använder du om du tycker att det passar din kurs. Okej, då kör vi! Kom ihåg att börja med checklistan.